Jag ska förenkla det här uttrycket. Jag multiplicerar in trean i parentesen och får då tre gånger två P. Det blir sex stycken P. Tre gånger minus ett, det blir minus tre. Eftersom att det finns ett positivt tecken här, eller den här trean är positiv, så kan jag direkt multiplicera in i parentesen samtidigt som jag tar bort den. Sen har jag ett minustecken före nästa parentes. Då tar jag bort den parentesen och byter alla tecken. Då blir det minus fyra. Sen blir det plus Q där och sen plus P. Och Då tittar jag hur många P har jag. Jag har 6 P där och 1 P där. Det blir sju stycken P totalt. Sedan så har jag 1 Q plus Q. Sedan så är det minus 3 minus 4. Det är minus 7. Så där har jag lösningen på den uppgiften.